Innan jag startade det här videon, alltså jag vill säga bara, okej, jag filmar med telefonen för att jag orkade inte starta med kameran. Jag blev jättesur för att hela det här videon, eller hela, på slutet kom det fokus, men sen kom det inte fokus. Men jag orkar inte göra om det här videon, så ni får se ändå det här haulet. Fast det är ofokus på min ansikte också, men jag tänkte säga förlåt för det här. Att det var lite som det var, jag blev jättesur, så videon kan bli lite fucked up också, men det är bättre än ingenting. Ni får i alla fall se en haul, vad jag har köpt här i Polen och så. Så jag bara, nej, jag måste göra det här videon, så säga till er innan jag startar det här videon. Så varsågod och kolla. Hejsan och välkomna till min nya video. I dagens video tänkte jag göra en haul. En haul där jag visar liksom vad jag har köpt i Polen medan liksom jag kunde köpa och så. Jag tänkte visa vad jag har köpt lite och sånt. Okej. Tänkte bara, nej, jag tänkte ingenting. Tänkte visa er bara, upprepa det, alltså. Jag vet inte, jag blir lite nervös nu, eller det är lite mycket i mitt huvud, men jag försöker i alla fall att uppdatera och lägga ut videos som sagt. Och ja. Vi kör bara. Det som jag har köpt, det är en tröja. En röd tröja, den köpte jag faktiskt igår. Ja. En, den är jätteskön, liksom stor, jag gillar oversize som ni vet. Och sånt, så ja. Och resten av kläderna tänkte jag inte liksom prova, bara visa för att jag vill inte smutsa ner den, alltså för att jag har smink på mig. Nästa plagg är den här t-shirt från New Yorker. Den är liksom en vit med en text på. Och så det är ingenting bak då. Så den har jag köpt till, som jag sa, från New Yorker. Och ja. Lite vit. Sen jag vet inte om jag har visat den i någon video. Jag kommer inte ihåg den. Men jag har köpt också en t-shirt från båten. Som ser ut så här idag. Levi's t-shirt, en vit också. Ja, ingenting bak och sånt. Så ja. Sen har jag köpt en röd t-shirt. Från Tommy. Vad heter det? Tommy Hilfiger. Ni fattar. Om ni ser. En röd. Fin färg tycker jag. Som jag har på mig nu idag också. Sen har jag köpt en tröja som jag tänkte ha. Den 24, alltså på julafton. Tänkte bara, det här året vill jag ha lite julkläder på mig. Så då har jag köpt en sån här tröja, en jultröja. En blå med en tomte och... Ja, ni vet. Så när jag var hos frisören så har jag köpt en sån här olja. Det är hårolja liksom från frisören som skyddar håret. I värme och liksom med allt liksom att håret ska bli bra. Jag har även köpt 4 parfymer eller beställt från nätet. Det är sån här, vad säger man, alltså märkesparfym fast billigpris, du vet, alltså sån här fake, men det håller faktiskt bra. Och den, hur är det med fokus här då? Undrar om det är bra. Förlåt om fokuset har gått lite, men jag ser inte härifrån. Men i alla fall, det är lite olika parfymer som jag har. Och de luktar gott, de tycker jag om, så ja. Jag har även köpt trådlösa nya hörlurar från JBL. De ser ut så här inuti. Och de kan jag säga att jag skulle inte köpt längre. Jag hade AirPods från iPhone. Men jag skulle inte kunna, alltså längre köpa sådana här lurar för att JBL, de är bättre lurar, bättre ljud och allt är bättre tycker jag i alla fall. Så jag kommer inte gå tillbaka i alla fall till iPhone 7 lurar. Jag har även köpt massa med smink. Jag kanske kommer inte visa allt, men jag kan visa några. Alltså en sån här contouring som ser ut som en choklad. Det är en palett, vänta, jag kanske ska kunna visa. Det är en sån här då, palett. Och så är det typ contouring grejer här. Så här ser det ut. Ja. Sen har jag köpt massa med puder liksom.
Det är liksom olika så att jag har... Om det ska alltså, ta slut. Sen har jag köpt även en contour som ser ut som en choklad och en vit puder som jag tar under ögonen. Också ser ut som typ vit choklad. Gott va? Jag har även köpt en foundation från L'Oreal. Och så har jag köpt en till från foundation som jag har någonstans i min necessär. Men det orkar jag inte hämta. Det är Too Much Foundation. Ni vet vilken det är liksom. Är det okej jag visar? En sån här Too Much Foundation. Från L'Oreal. Sen även har jag köpt en primer. Så, alltså jag bryr mig inte vilken primer jag tar. Jag tar vilken som helst primer. För att de funkar typ lika bra. Så ja. Och så har jag köpt massa med concealer. Oj. Och jag har även beställt en smink också som är liksom i necessär. Men det är faktiskt jag orkar inte visa. Förlåt. Men i alla fall, förlåt att jag var lite så neråt idag för att jag vet inte, det är någonting som jag... Alltså jag blir jättetrött nu, eller idag är jag jättetrött. Jag liksom knappt orkade fixa mig, men jag kände att jag måste göra det och sånt. Och sen jag kände bara, nej jag måste göra en YouTube-video för att uppdatera, liksom göra det bästa jag kan. Men som ni vet, alla har sina dagar liksom. Ibland kan man bli på toppen, ibland kan man bli neråt. Liksom det är inga konstigheter. Men i alla fall, jag är så... glad att jag ändå tog i tag det och gjorde en video i alla fall. Så ja, jag hoppas att i alla fall ni uppskattar. Som ni har kanske sett i min förra video när jag pratade. Och så, men skitsamma. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Och att vi ses i min nästa video. Ha det bra. Hej då.